Välkomna till ett nytt avsnitt med oss på Car Explorers. I vanlig ordning ska vi börja med en något kryptisk beskrivning av bilen vi har med oss idag, trots att ni kanske redan sett hela bilen i introduktionsscenen. Så, bilen vi har med oss idag är amerikansk, men den har varit hårdtestad i Arjeplog. Det är en av bilmärkets första elektrifierade bilmodeller. Och bilmärket är nog mest känt för sina terrängkompatibla bilar. Och många kan påstå att det var just det här bilmärket som var först i världen med att tillverka en SUV. Och det är inget mindre än en Jeep Renegade 4xe som vi har med oss idag att recensera. Det är Jeeps minsta bil och som 2020 finns också som hybridvariant, då med beteckningen 4xe. Häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om Jeep Renegade 4xe. Låt oss lära känna bilen lite bättre genom att ta ett snabbt varv kring den. Om vi börjar här framme så kan utseendet sammanfattas som ett väldigt tufft yttre i en något boxig förpackning. Bilen har den karaktäristiska Jeep-grillen med 7 stycken slots. Och just den här grillen syns i ett antal så kallade Easter eggs längs med hela bilen. Bland annat i baklyktorna och vid högtalarna. Min personliga favorit, det är dessa LED-lyktor som jag tycker påminner lite om BMWs Angel Eyes. Och det här lyfter verkligen bilens utseende rätt ordentligt. Och när vi ändå pratar om bilens utseende så måste vi kommentera om den här väldigt unika och häftiga färgen. Och namnet på färgen är ju därefter, för den heter inget mindre än just Bikini Metallic. Om vi rör oss vidare längs med bilen så ser vi just dessa boxiga konturer som kännetecknar Jeep Renegade. Och även dessa svarta plastskärmar nere vid bilen förtydligar just den här tuffa terränglooken som bilen har. Då är vi här bak i bilen och vi kan titta lite mer på bagageutrymmet. Vi kan konstatera att det är något litet men helt klart godkänt för en kompakt SUV, vilket är vad Jeep Renegade är. Det är mer specifikt 330 liter som får plats här. När vi ändå är här bak så kan vi även kommentera dessa baklyktor som är ett kryssformat utseende, vilket också är något som Jeep Renegade karaktäriseras av. Och tittar man i detalj på lyktan så kan man just se ett av dessa Easter eggs, det vill säga att framgrillen är inristad i själva baklyktan. Renegade 4xe har en 1,3 liters 4-cylindrig motor med turbo som kombineras med en elmotor på bakaxeln. Beroende på version så får man totalt sett antingen 190 eller 240 hästkrafter. 0-100 görs på 7,5 sekunder i basversionen, vilket ändå får ses som en bra tid med tanke på att bilen väger nästan 1,9 ton. Då sitter vi här inne i bilen. Och den första känslan man får är att det är väldigt luftigt och rymligt i bilen. Speciellt när man tittar på bilen från utsidan så känns den kanske lite mindre, men när man väl sitter här inne så är det verkligen väldigt mycket plats. Och just i den här bilen har man gjort ett tillval i form av ett elmanövrerat panoramatak, vilket verkligen ökar ljusinsläppet och känslan av rymd. Det man märker väldigt snabbt när man sätter sig i bilen är denna grab handle på passagerarsidan som verkligen bjuder in till terrängkörning. Annars är det överlag en modern look med detta infotainmentsystem som möter lite mer klassisk utformning i form av reglage och knappar. Bland annat några där man kan välja vilken drive mode man ska använda sig av. 4xe är som sagt en hybridbil och batteriet är på 11,4 kWh. I vanlig ordning går det att välja mellan ett hybridläge och ett läge för ren eldrift där man kan komma upp till 50 km. Det finns även ett e-save-läge som antingen håller batteriets laddning på samma nivå eller laddar batteriet genom förbränningsmotorn. Renegade har 5 olika drive modes och dessa är Auto, Sport, Snow, Sand eller Mud och Rock.
Den femte, det vill säga Rock, finns enbart i Trailhawk-varianten och inte i bilen vi sitter i idag. Och alla dessa 5 drive modes går att välja med en av 2 stycken fyrhjulsdriftsinställningar. Den ena är 4-wheel drive low, det vill säga att man kör fyrhjulsdriften i låg växel upp till 15 km i timmen. Och den andra är 4-wheel drive lock, vilket gör att man låser fyrhjulsdriften även i högre hastigheter. Det finns även en hill descent control att välja till. Så totalt sett har man ganska mycket att välja mellan och man kan verkligen anpassa det till sin terrängkörning och underlaget man är på. Just idag tror jag att det är snow och 4-wheel drive lock som gäller för vår körning. En detalj som vi har märkt nu när vi har kört runt med bilen en del och testat de olika knapparna och reglagen är just att knapparna sitter något långt ner på den här bilen. Det finns inte jättemycket plats mellan just knapparna och växelspaken. Men det är som sagt en detaljkommentar. När vi ändå är inne på detaljer så är ratten väldigt sportig. Men den har också väldigt många olika knappar. Både på framsidan och på baksidan. Vilket gör att ratten kan kännas lite klumpig ibland och svårmanövrerad. Men det är kanske mest en vanlig sak. Jeep Renegade 4xe börjar prismässigt på 409 000 kronor för grundversionen Limited. Bilen vi kör är just grundversionen Limited, men med ett antal tillval som panoramatak och skinnklädsel på stolarna. De 2 andra versionerna heter Renegade Trailhawk och Renegade S och börjar på 449 000 kronor för den förstnämnda och 459 000 kronor för den sistnämnda. Då har vi hunnit provköra bilen ordentligt. Vi har dessvärre inte haft den på en riktig terrängbana, men vi har tagit den off the highway om man kan säga så, på lite mindre skogsvägar där det har varit ganska mycket snö. Och där presterar bilen enligt förväntningarna, det vill säga väldigt bra. Det ska ju ändå sägas att Jeep Renegade 4xe inte är en riktig terrängbil som en Jeep Wrangler kanske, men på lättare terrängkörning så klarar den det faktiskt väldigt bra. Hur känns bilen då att köra? Jo, den är faktiskt bekväm, både på terrängkörning och på vanliga vägar. Bilen absorberar ojämnheter väldigt bra och styrningen känns väldigt lätt, kanske tidvis lite för lätt. Sätena som vi sitter på ser rätt anonyma ut, men de är väldigt bekväma. Så överlag är det ändå ett gott betyg här för körningen i Jeep Renegade 4xe. Det finns en uppsjö av kompakta SUVar på marknaden. Allt från koncernkollegan Fiat 500X till bilar som Kia Soul och Subaru XV för att nämna några alternativ. Prismässigt hamnar Renegade 4xe i det övre spannet jämfört med hybridkonkurrenter i den kompakta SUV-klassen. Vill man ha en Renegade med förbränningsmotor så finns det ett antal motoralternativ att välja mellan. Men ska man ha fyrhjulsdrift och liknande prestanda som 4xe så är det nog 1,3 liters motorn med 180 hästar som gäller. Hybridbilar brukar föra med sig både positiva och mindre positiva egenskaper och Jeep Renegade 4xe har fått lite av varje. Det positiva är att bilen har fått bra kraft via elmotorn, vilket gör att bilen känns tidvis väldigt pigg. Det mindre positiva är att elmotorn är monterad på bakaxeln, vilket vi tror gör att bilen känns tidvis lite nervös. Känns som att bilen inte får tillräckligt mycket tyngd på bakpartiet och samtidigt väldigt mycket kraft via elmotorn, vilket gör att bilen uppför sig något nervöst ibland. Men överlag i den allmänna körningen så känner man inte av det och bilen uppför sig väldigt bra. Det ska ändå sägas att Jeep Renegade 4xe är rätt ensam i sitt subsegment. Till att börja med är det en elektrifierad Jeep, en hybridbil som har generna att klara av tuffare terräng än snittsuven. Redan där är Renegade 4xe ganska unik. Lägg därtill det boxiga och terrängvänliga utseendet så finns det inte många liknande alternativ. Jeep Renegade 4xe gör mycket bra. De främsta negativa aspekterna vi kan påpeka är det höga priset och den något enkla interiören. Det får ändå ses som ett bra betyg, men trots det så blir det ändå en bil man främst köper med hjärtat.
Bilen har lyckats inkorporera flera viktiga delar från olika världar och komponera en bil med en väldigt tydlig image. Det är heller inte bara en image, bilen levererar faktiskt det den utstrålar. Det är en bil som den unga och urbana kontorsnissen kan miljövänligt köra runt i stan med under vardagar, för att under helger ta bilar ut till den riktiga vildmarken och faktiskt komma fram.